Att måla scener med Adam och Eva och deras öde i paradiset har sysselsatt konstnärer sedan urminnes tider. Dansken Christian Zahrtmann målade Adam 1914 och har valt att presentera honom ensam utan Eva, omgiven av lustgårdens frukter och blommor. Motivet vilar ju på en biblisk innehållsgrund men har samtidigt ett tydligt erotiskt uttryck. När målningen ställdes ut år 1914 på Den frie utställning i Köpenhamn möttes den av nedgörande kritik och ansågs alltför provokativ och okonventionell för att köpas in till den statliga konstsamlingen. Kanske är det så att Adam i paradiset är en målning som än idag har förmågan att utmana våra föreställningar om smak och konventioner. Att Zahrtmann samtidigt hade så svårt för den beror nog inte bara på de uppskruvade färgerna och nakenheten utan kanske ännu mer på att konstnären målat modellen med ett slags uttråkat uttryck istället för att låta honom spela den bibliska Adam med inlevelse. Han blir så tydligt ett möjligt föremål för betraktarens begär istället för en del av en sedelärande berättelse. Zahrtmann är på många sätt en särling i konsthistorien. Han slog igenom som historiemålare men gick redan tidigt sin egen väg genom att helst måla historiskt viktiga kvinnor i scener som var tillspetsade på olika sätt, ofta med humor eller ett visst mått av dekadens. Under 1880-talet blev han en viktig gestalt i dansk konstliv som lärare i konstnärernas fria studieskolor som var ett alternativ till den danska konstakademin. Han fortsatte i den rollen in på 1900-talet och fick därmed stor betydelse för den moderna konstens utveckling i Danmark.